21 och 44, vilka uttryck kan förenklas och till vad? Så har vi A nu då. Så ska vi titta om vi kan förenkla det. Här har vi 2A plus 8, det med 8. Och då kan vi titta på uppe, här har vi 2A plus 8 kan vi göra med 4 gånger 2. Och det är 8 också kan vi göra 4 gånger 2. Och då blir det 2 som är gemensamt. Så 2. A plus 4. Och vi har också 4 multiplicerar med 2. Och då täller och nämnaren. Är lika. Hittar vi dem så det blir det 1. Och då kan man förenkla den här i. A plus 4 delar med Fyra. B. Oh, här är B nu då. Vi kan göra här bara. Det här nu. B. Nej, jag vill inte. Så so, A där uppe. Så är A plus A plus A. Det är 3A. Nämnaren till gör lika. blir det 1. Det är bara 1 där uppe nu. Och sen 3. C. Hitta, se här, det går bra se här. 2A. 2A plus A. Det med A upphöjt till 2. Så kan ni se att den här är också 2A, så vi har 4A. Och den här är A multiplicerat med A. Det är lika, vi hittar det, så vi, 4 med a. Och sen vi har 4A. Sen har D. Förlåt, det var den skorpan. I stort C. A plus 4 dividerat med A. Och den här A dividerat med A, det går men det, inte går, det går inte med 4 och A. Så den här kan ni inte förenkla nummer. Ni kan inte förenkla. Det kan ni inte förenkla.